Perfekt. Okej, berätta lite om dig själv då. Och dina intressen och sådär. Okej. Jag har väl alltid egentligen varit intresserad av datorer. Så började när jag var 7 år gammal och min pappa köpte en Commodore 128. Jag var lite så här pysslig redan innan det. Så jag skruvade så här med klockor och allt och sådär. Jag skruvade ihop det också, det fungerade. Så det var väl spela spel och programmera som jag gjorde på. Vi bodde i Edsbyn först i några år och så flyttade vi därifrån när vi var, jag vet inte, 8 någonting. Eller 7 måste det varit. Flyttade till Stockholm, så när jag bodde i Stockholm som dess i förort och försöker flytta in till Salsman. Jobbat lite olika yrken, eller olika jobb, alltid programmering. Jobbade som spelprogrammerare för King.com ett tag. Slutade där och jobbade som webbutvecklare och startade Minecraft samtidigt som då. Och nu har vi ett heltidsföretag, så det är företag och vi jobbar på Minecraft på heltid. Vi är 9 personer som jobbar på det. Och hur arbetar du med själva designen i förhållande till landskap och miljö som finns? Men är det då grafisk design eller speldesign? Den här grafiska designen. Det är väldigt ikonisk design Minecraft. Det behöver liksom inte nödvändigtvis se ut som ett realistiskt träd. Det är bara att det är några block uppgjorda av trästam och så lite löv och det så känns det som ett träd. Så det är väldigt... Designen kommer mycket från hur spelet är gjort som spel. Hur mekaniken är av allting är block, så man bygger upp allting utav block. Så det är lite alltså några läckre legor som bygger någonting litet som ser ut som någonting. Det blir väldigt ikoniskt och sånt. Och hur delar ni upp arbetet på designen på arbetsplatsen? Vi är 2 programmerare som sitter och jobbar på Minecraft. Och den programmerare som lägger till en ny feature i spelet är den som är designen också. Så får man välja själv hur det ser ut. Men vi kör allt för att blockera utseendet på kuber. Så ofta är det ganska uppenbart vad man ska göra. Det går inte att göra en blockig gris på så många sätt. Nej. Ja, var får ni all inspiration ifrån? Jag tror för mig är det mycket spel jag spelade som barn. Ja. När jag gjorde Minecraft försökte jag göra spel som var lite mer experimentellt. Som jag kände att spel var när jag var yngre. Så jag tror att mycket av inspirationen kommer därifrån också. Både liksom design och spelverkning. Vad är din största drivkraft inom att driva Minecraft? Nej, jag tror bara att det är lite kul att programmera. Det är liksom att det vore kul att kunna göra klart med det. Så det driver jag framåt. Men sen tror jag att det är kul att lägga till nya features i spelet väldigt väldigt bra. Det måste ju vara kul för att alla som spelar, de verkligen längtar ju till en ny uppdatering och alla tycker det är kul. Och kommer med egna idéer också. Det är jätteroligt. Så absolut, spela basen och få feedback på det man gör, det gör att man fortsätter att motiveras. Ja, så vad är du nöjd med? I Minecraft? Ja, precis. Jag är väldigt nöjd med hur världen genereras. När det är slumpmässigt uppbyggt och jag har ganska mycket jobb bakom det. Det är jag väldigt nöjd med. Kan du förklara lite om den här level-genereringen? Det är en oändlig stor, eller ja, det tar ett slut ett tag för att ta ut på hårdisplats och sådär. Värld som bara genereras när man går fram i den, så bara de nära spelaren genereras. Och det krångliga att få till att oavsett vilket håll man kommer från till ett berg, så är det alltid likadant ut. Så du kan inte bara bygga på det som redan finns närhet, utan du måste liksom räkna ut hur det skulle bli då. Det finns flera olika faktorer. Dels ska det se snyggt ut och dels ska det vara kul att spela i. Och det märkte jag ganska tidigt, det är inte nödvändigtvis samma sak. Så bara för någonting är snyggt så kan det vara liksom jättejobbigt att spela på och hoppa hela tiden. Samma sak. Så det är lite... Det är väldigt mycket speltestning som jag gör. Att testa och vad jag som är irriterad och så försöka fixa det. Hur funkar det med World Seed? Alltså när man kan skriva in en seed? Hela generatorn baseras på något som kallas... Jag vet inte på svenska, men pseudo-random numbers. Så när man utgår från den här siffran så kan man räkna ut massor av siffror som nästan är slumpmässigt utifrån den. Men det är bara alltid samma utifrån samma siffror som man nu börjar med. Det är det som du bygger på som gör samma sak som man kommer ifrån.
Och då kan man också välja vilken startsiffra man har. Som var förut så började det vara klockan. Va? Så det är liksom, alltså mer på millisekunden. Så de flesta fick helt olika värden om man kan åka start på exakt samma sätt. Men när man kan välja vilken startsiffra det är så blir det samma värld för alla som väljer samma startsiffra. Vad är det bästa i förhållande till design? Vad var den första utmaningen i vår tillväxt att göra Minecraft? Så det första eller största? Största. Jag tror det är nog multiplayer-läget som är svårast. Fortfarande nu så drar den ganska mycket bandbredd för servern och sådär. Och så mycket data som måste synkas. Så det är nog absolut krångligt. Men det är ju smart att man kan liksom använda via IP och sådär. Så att det inte ligger uppe på internet. Så att det är precis. Om du fick lägga till ett djur, vad skulle det vara då för något? Och inte vargar som kommer nu i nästa uppdatering, det ser vi fram emot. Djur, alltså, jag har ju flera idéer där. Alltså, jag vet inte varför, men enhörning jag tycker det vore roligt och då skulle jag bara beskriva det gå fram till. Jag skulle inte kunna nå någon och bara jättebra. Alltså någonting flygande vore ju väldigt kul att lägga till. Problemet är att folk tittar inte upp så mycket, så de ser dem inte. Det finns ju det här moddet, jag har glömt vad det heter. Ja, det finns Most Creatures finns det. Ja, just det. Med Pegasus och så. Ja, just det. Eller kanske det är typ haj eller något farligt i vattnet. Det blir bara att det kanske blir för bäst att simma då. Ja, bläckfiskarna, de attackerar ju inte. Det är fan. Det är slut på frågor. Det är klart. Det var inte så mycket. Nej. Kan vi stänga över det?